Det händer jättemycket på temat hållbara investeringar och faktum är att det kommer en hel del nya verktyg för oss sparare där vi just kan identifiera hållbara fonder. Det vi pratar om här det är vad man brukar kalla för disclosure-förordningen. Det här är ett nytt EU-direktiv som har trätt i kraft. gjorde det här 2021 och där syftade till att i transparensens namn för fonder då, ange huruvida man jobbar med hållbara frågor eller inte. Så Alla fonder då måste bland annat då ha en informationsbroschyr. Däri måste man numera medge om man jobbar med hållbara mål eller inte. Sen är ju då klart så att alla läser inte de där informationsbroschyrerna. De är ganska långa. De här nya disclosureförordningarna ställer ganska mycket krav på vilken informationsgivning man behöver ge. Så Nordnet har nu då tagit fram i vår fondsorterare så att du enklare kan just sortera fram vilka fonder som jobbar med hållbara investeringar eller inte. Vi ska kolla på det alldeles strax. Men man brukar prata om gråa fonder och det här är fonder då som inte har som mål att jobba med hållbara investeringar. Det behöver inte nödvändigtvis vara så att de är dåliga ur ett hållbarhetsperspektiv, men bara att de inte har definierat på vilket sätt de jobbar med hållbarhet. Det kommer ibland refereras till som artikel 6 fonder eller då grå. Där det inte framgår tydligt om man jobbar med hållbarhet eller inte. Sen kommer det finnas de här ljusgröna fonderna. Ibland kommer de kallas för artikel 8 och det är ju då den åttonde artikeln i den här disclosureförordningen där det framgår vad man behöver uppfylla för krav för att just vara en ljusgrön fond. Och syftet om vi backar lite snabbt med hela den här disklosion syftet är lite att motarbeta greenwashing. Alltså det här med att man som investerare slår sig lite för bröstet och säger att vi är jättehållbara, det här är superviktigt för oss. Men sen kanske i praktiken inte jobbar med det fullt ut. Så den här disclosure syftar ju till att om man nu ska kalla sig för hållbar, ja då måste man också fylla, uppfylla en hel del av de kraven. Så De här ljusgröna fonderna det är då fonder som främjar miljö och socialt hållbara investeringar. Så För dem är det viktigt och i många fall kanske de aktivt sorterar bort företag då som inte uppfyller hållbarhetskrav. Man behöver ge vissa upplysningar om varför man har valt de här målen och vilka jämförelseindex med mera. Så Det här är alltså fonder som främjar hållbarhet. Sen har man vridit upp till ytterligare en nivå. Och det är de så kallade mörkgröna fonderna, eller då refereras till artikel 9-fonder. Det är de fonderna som har som mål att faktiskt investera hållbart. Det här är deras målsättning. Här finns det ännu tydligare krav på hur man då faktiskt ska uppnå de här målsättningarna vilka typer av företag man ska investera i och, inte investera i och på vilket sätt det påverkar deras hållbarhetsarbete. Så De här tre nivåerna kommer nu finnas. De gråa, artikel 6, de ljusgröna, artikel 8 och de mörkgröna, artikel 9. Och jag sa att Nu finns de då som verktyg på Nordnet, att du kan sortera fram fonder. Och det här är ju i våran fondsorterare. Här kan du sortera på jättemånga grejer. Alltifrån indexfonder till aktiva regioner, avgifter med mera. Och nu har vi då lagt till så att du också kan sortera på det här hållbarhetsverktyget. Där du kan se då vilka fonder det är som uppfyller artikel 9-krav eller artikel 8-krav. Och sen då vilka fonder som är en artikel 6-fond där man inte då tydligt har uppgett på vilket sätt man jobbar med hållbarhet. Du kommer ju även hitta all den här informationen och lite mer hållbarhetsinformation faktiskt. När man går in på varje enskild fonds sida. Men det här är ju verktyg för att vi då som sparare om nu vi tycker att hållbarhet är viktigare för oss, att vi faktiskt ska kunna sortera fram och hitta de fonder som är mer aktiva på området. Så det är disclosure-förordningen. den finns där som ett verktyg nu. Tänker vi avslutningsvis också ska prata lite om vad man kallar för taxonomiförordningen. Det här är ytterligare lite verktyg som kommer att komma. Man är inte riktigt i hamn ännu på vilket sätt det här ska utformas. men Ambitionen är att det ska komma nästa år och på sikt framöver där disclosureförordningen handlar mer om att delge i transparensens namn hur vidare man jobbar med någonting taxonomiförordningen, mer definiera och identifiera. Vad är faktiskt gröna investeringar? Vad är gröna ekonomiska verksamheter? Så då har man satt upp miljömål och en, ekonomisk, en grön investering är då någonting som faktiskt jobbar mot de här miljömålen och samtidigt inte orsakar en skada på minst då någon av de miljömålen. Då först kan man få klassa sig som en grön investering enligt hur det här taxonomiförordningen ser ut just nu. Och jag tänkte bara av lite nyfikenhet skull de miljömålen som man definierat just nu. Och då är det dels att man ska begränsa klimatförändringarna. Och det här är ju då aktivt affärsmodeller som försöker motarbeta temperaturstegringar eller på andra sätt klimatförändringar. Det andra målet, där accepterar man som någonstans att vi lever ändå i en värld där vi har sett en hel del ganska så dramatiska klimatförändringar. Vi har översvämningar, vi har jordbävningar till tsunamis. Det här är företag och affärsmodeller som befinner sig i de situationerna kanske kan varna för när sånt här inträffar eller på annat sätt kan erbjuda infrastruktur även under såna krisartade situationer. Sen har vi hållbar användning och skydd av vatten och marina resurser. Väldigt tydligt. Bolag som ser till att vi har rent vatten som kommer ut som avfall. Alltså att det inte avfall kommer ut, utan det är rent vatten. Eller på andra sätt jobbar med just marina resurser. Och sen då att man övergår mot en mer cirkulär ekonomi, att man redan kanske i designfas i ett företag definierar och ser till att de här produkterna och tjänsterna ska kunna varas, och, eller framförallt att produkter befinner sig och vara över en längre tid. Att vi inte håller på med slit och släng, utan det är mer beständigt och att vi dessutom kan plocka ner i minsta molekyl och återföra saker in i naturen. Cirkulär ekonomi. Att man förebygger kontroll eh, och av föroreningar. Och här är det en gång då, filtreringsfunktioner, rengöring andra typer av ekonomiska aktiviteter som mot, eh, motverkar just föroreningar. Eh, och Sist, skydd och återställande av biologisk mångfald. Här kommer det omfatta ganska mycket byggbolag, infrastruktursbolag att man ser till att bygga på ett miljövänligt sätt att det delvis inte går åt mer än nödvändiga resurser. Att man kanske sparar in på onödiga transporter, med mera. Så det här är ju de miljömålen man har definierat. Det kommer att komma en hel del mer på det här området. Allting i syfte för att vi som sparare ska kunna allokera vårt kapital till mer hållbara, i mer hållbara riktningar. Så att den finns där nu. Taxonomin den kommer vi garanterat få höra mer av. För den är ännu inte riktigt helt utbeslutad. Men i vilket fall så tycker jag att du ska gå in och kika på Nordnets fondsorterare. Du hittar den under Börs och marknad och sen Fonder. Där kan du ju hitta alla de fonder som finns på Nordnets plattform. Sortera, filtrera för att just du ska hitta de bästa investeringarna som passar just ditt sparande. Så se till att kika in den och sen dela gärna lite tips och idéer i kommentarsfältet. Hur tänker du kring hållbara verktyg? Är det viktigt för dig? Hur använder du dem och på vilket annat sätt väljer du att sortera fram fonder? Skicka in lite tips så hjälper vi varandra. Med det sagt, lycka till med investeringarna. Vi ses framöver.